knapp månad kvar nu till matchen mellan Sverige och Brasilien. Det första uppdraget för dig, Simon. Hur känns det? Ja, jättespännande. Det ska bli otroligt roligt. Davis Cup-matcherna för mig genom alla åren som jag spelade var alla veckor var höjdpunkter. Såklart vill man ju vinna. Men oavsett resultatet så kommer jag ihåg alla de här veckorna som otroligt inspirerande. Med massa bra teamkänsla. Så att, det är vad jag ser fram emot. Att åka ner till Helsingborg. Hoppas att det kommer mycket publik och stöttar oss. Så att det blir en bra inramning. Superladdad nu att se hur det går för spelarna. De spelarna som är uttagna. De kommer att vara på olika ställen i världen just nu. Så att, ja, jag hoppas att de får en bra start på året och kommer in i den här veckan med skönt självförtroende. Och vilka är spelarna vi pratar om? Ja, det kommer att vara det är Elias Ymer, det är Carl Friberg, det är Leo Borg, det är André Göransson och Filip Bergevi. Så för mig ett väldigt starkt, bra lag. Tre singelspelare som spelar på en hög nivå, har tävlat mycket senaste åren. Så att alla tre har en bra kapacitet som ska verkligen kunna mäta sig med spelarna på den här nivån. Och så André och Filip, de är väldigt duktiga dubbelspelare. Så att, nej, men på pappret så tre väldigt bra singelspelare och två väldigt bra dubbelspelare. Så att vi får se när vi kommer in i DC-veckan hur vi lägger upp det. Det är alltid, man vill också se hur det går i början av året för de här spelarna. Det är såklart extra positivt om man kommer in och har vunnit en del matcher, såklart. Och sen såklart hur det känns när vi börjar DC-veckan med mig och Vince Guerra, bygga upp stämningen, känslan och hur alla spelarna känner sig. Och sen slipar man på detaljerna och så får vi se vilka som spelar matchen. Vad betyder det för dig att ha Andreas Vince Guerra vid din sida? Jag tycker det är jätteroligt. Jag och Vince har spelat en del DC-matcher tillsammans så att jag tror vi... Naturligt så har vi den här känslan som vi vill fortsätta ta med oss i DC-truppen framöver. Att ha väldigt roligt under veckan. Ge hjärnet, jobba för varandra och såklart superfokus på att vinna. Men det ska vara en härlig teamkänsla, bra energi och bara ge hjärnet. Så att, det ska bli väldigt kul. Jag tycker det är roligt med Vince, han har bra kontakt, jobbar med svensk tennis dagligen. Så jag ser fram emot att jobba med Vince. Jag tror vi kommer att komplettera varandra väldigt bra. Stort lycka till! Tack så mycket!